När man pratar om sociala medier så är det väldigt många som har uppfattningen om att de som kan sociala medier mest och bäst är ju de unga, eftersom de har fötts in i de här nya möjligheterna att kommunicera med varandra. Men faktum är att de som har mest erfarenhet är ju inte de unga, utan de som har funnits med på hela den här resan. De som innehar en erfarenhet och en kunskap som väldigt många av oss som kanske klev in lite senare avundas. Men frågan är om det verkligen blev så bra eller på det sättet som man tänkte sig när man för 10 år sedan då tog de här stapplande stegen in och berättade att man is äting en korvsmörgås klockan 8 på morgonen på Facebook. Vi har haft möjligheten att bjuda hit 4 utav sociala mediers finest när det kommer till att ha varit med hela vägen. Och välkomna därför upp på scen Judith Wolst, som arbetat med internet sedan 2005 och var väldigt tidig med att hjälpa företag att förstå sig på de här plattformarna. Idag är du en av hjärnorna bakom Changers.se och ni utbildar och föreläser, men framför allt om digitalisering. Mm. Eller hur? Karin Singmark, som var en av dem som lyckades övertala hela Viasat-sfären att sociala medier är någonting ni behöver satsa på, för det här är framtiden. Karin har också precis släppt boken Maxa snacket, och nu får inte jag betalt för att säga det, men det är en otroligt bra bok, så den tycker jag att ni ska köpa. Sen har vi Magnus Höj, som under oceaner av tid var chefsredaktör för Internet World, men också drev väldigt mycket av webbdagarna. Och det var ju faktiskt en av de första plattformar där man plockade upp sociala medier och diskuterade och fick ut det till oss som idag arbetar som kommunikatörer eller informatörer. Och sen har vi ingen minst en Jerry Silver, aka Dr. Spin, som drivit fram såväl datadriven PR med Whisper, tidig chef som sociala medieerbjudandet Springtime och under flera år drivit Spin Factory. Och när vi nu pratar om sociala mediedinosaurier så måste vi också se till att Niklas, du får vara med oss här. För du är också en av dem som har varit med och drivit den här utvecklingen framåt. Välkomna på scen. Tack. Precis. Det är ju liksom en bit av Jaiku-bubblan som står här också. Några finns här. För er som inte var med, så väldigt mycket som gjorde att många av oss hittade varandra handlade mycket om det här märkliga forumet Jaiku, som var en blandning av Twitter, lite forum, lite sådana saker som vi spenderade oceaner av tid med. Men vi får försöka ställa oss lite så att det inte känns som vi står. Ska komma närmare dig? Ja, kom, är det du menar? Liksom så här. Mm. Men några snabba frågor nu. Favorit sociala medier? Instagram stories för underhållning och LinkedIn för diskussion, tror jag. Mm. Facebook faktiskt för det mesta. Facebook säger jag också. Jag säger Quora. Quora. Det har ökat på verkligen. Det är fler som börjar följa. Ja, du försöker spela smart här, märker vi. Precis. Nu har du satt den liksom rollen. Fantastiskt. Jag gjorde ju så. Deeped heter ju jag också. Och det är ju mitt användarnamn på internet som jag har tagit som är riktigt namn. Kommer ni ihåg ert första användarnamn? Alltså, jag kallades Juddan. Jag heter Judith. Så att Juddan i olika former med siffror, det som var ledigt, tror jag. Alltså, jag är så stolt över att jag alltid har hetat Karin Singmark. Det är ju skittråkigt i det här sammanhanget, men Karin Singmark. Jag på CompuServe minns jag faktiskt inte vad jag hette. Det gick inte att kolla upp, men jag, och så har jag använt Magnus på blogg. Annars är det Magnus Höj överallt faktiskt. Ja, jag tror mitt första var faktiskt Dr. Spin på nightlife.se. Det var ett tag sedan. Mm. 140 tecken eller 280 tecken? Ja, 280. 280. 140, det var hela poängen. Ja, 140. Intressant. Favorit YouTuber? Stephen Colbert. Peter McKinnon, en fotograf. Ja. Fantastiska flygningar så där från Toronto. Alltså, jag kör mest tutorials, så att jag vet inte riktigt, någon kan inte säga, men massa tutorials. Clara Henry för allt coolt hon har gjort för tjejer. Men annars alla som lägger upp söta bilder på golden retriever-valpar, med tanke på vilket stadie jag befinner mig. Det är många. Ja. Algoritmer, tumme upp eller arg reaction-gubbe? Jag är positiv. Ja, jag är också positiv.
Absolut, jag skulle inte kunna navigera annars. Ja. Saknar ni att kunna kasta får på era Facebook-kompisar? Nej. Nej, du har aldrig gjort det talat. Men det är det, nej. Ja, jag tror, nej. Några korta så ni får känslan av den. Men 10 år med sociala medier. Vad är det starkaste minnet ni har? Karin? Alltså, jag minns ju just den här underbara naiviteten som fanns i början och upptäcka glädjen, hur fantastiskt roligt allt var. Och det var ju läskigt och det tyckte jag var roligt. Just det här, vi skrämde ju skiten ur varandra med transparensen och allt som kunde hända för företag i och med sociala medier. Och det var en väldigt rolig tid. Ja, det är svårfångat, för jag tycker också att det var nog, jag är ännu äldre än alla i det här, alla i publiken också, jag är äldst förmodligen, men det är ju en man kom från en väldigt teknikdriven och liksom datorerna, det var där det började. Och sen kom det här lagret utav kommunikation och samspel och kultur och så, som ju var, det är som Karin säger, helt fantastiskt. Och den dörren som öppnades då, den det är lite svårt att sätta fingret på, men, och vi kanske är lite för nära på det fortfarande, men jag tyckte den grejen var ju helt magisk. Jag tänker spontant också på SSVC som en fixpunkt första gången där. Jag har också, det är ett personligt minne, men det var ganska tidigt jag drog ut en tweet om en AV och det kom 45 pers. Och bara en sån sak, då var det så här, vad är det som händer? Det här är fränt på något sätt. Och av de här 45 personerna så kände jag kanske max hälften. Så jag hade på något sätt letat sig utanför den här bubblan. Så det var ju en högst personlig grej, men stort minne för mig. Jag tror jag skulle säga bloggen faktiskt. Jag började blogga i smyg, trodde jag, om internet. Och sen fanns det en Fredrik Wass, jag vet inte om han är här, väldigt smart journalist. Han råkade hitta min blogg, för jag länkade till honom och fattade inte att han fick liksom ping på att jag hade länkat till honom. Och sen läste han den och tipsade om min blogg i sin blogg. Så plötsligt så trodde jag att jag satt där för mig själv och skrev av mig om internet. Och sen så fick jag massa läsare. Och det kommer jag ihåg att det var så häftigt. Att få den här egna plattformen kring ganska långa diskussioner. Och vi la väldigt mycket tid på att verkligen läsa varandras bloggposter. Och liksom kommentarerna på en bloggpost kunde vara nästan lika långt som på bloggposten. Diskussionen som fanns, det tycker jag var otroligt häftigt. Finns det något ni riktigt saknar? Hallå? Finns det något ni riktigt saknar? Finns det något riktigt saknar? Man ska upprepa frågan om det. Ja. Jag saknar väl möjligen den här naiviteten eller den liksom upptäcka glädjen. Jag tycker vi går in i en fas nu och kanske Jörgen antydde som känns lite jobbigare i utvecklingen framåt. Nu är det lite motstånd, va? Och jag tycker att det var en fantastisk tid där man kände att allt var möjligt och alla var positiva och vi skapade någonting. Va? Nu märker man att motståndet börjar komma tydligt på många håll. Och det, men bortsett från var vi står så tycker jag att det var fantastiskt, den här liksom känslan. Och jag missade ju SSVC, jag är fortfarande ledsen över det. Men den där känslan som nog fanns där och som fanns på nätet, den tyckte jag, den saknar man. Om man ska generalisera lite grann så, jag tycker att nördar är ju ofta väldigt snälla. Så att när vi befann oss i de här små klickarna så var det ju väldigt schyssta personer. Att det var väldigt, fanns en väldigt sådär, hjälpa varandra. Det var inte så mycket tävlan utan liksom, det var liksom okej. Så den snälla nörden har ju nu liksom ersatts med såhär, våra allas perfekta och coola Instagram-liv. Så att jag kan sakna det där, ja men lite sådär goofy och nördiga. Det var rätt. Fint. Sen var det ju en begränsad del av internetanvändare som nu är det mycket mer inkluderande och alla får plats. Så både och på något vis. Jag hoppas verkligen, bara för att hänga på det ljudet, jag hoppas verkligen att vi kommer över den här perfekta Instagram-perioden. För det är så tråkigt. Och det finns ju massa studier som visar att vi människor vill inte ha perfekt kommunikation. Och vi vill framförallt inte ha det från företag. Men jag tror inte heller vi vill ha det från dem vi följer. Vi vill ha det som är lite mer äkta. Så låt oss hoppas att vi får en liten backlash. Men varför kan det ha blivit så här då? Att liksom allting har blivit perfekt? Men det som är spännande också, vi ser också en influencertrötthet bland de unga. Vi ser att framgång kan man skapa själv och genom att visa upp sitt perfekta liv så tror man väl att det är den sidan som man på något sätt får liksom likes på.
Men jag tror också att det finns, som du säger, andra influencers som är precis tvärtom, som vågar visa sig sårbara. Och det tycker jag är häftigt att de nu växer också och får liksom ordentligt med uppmärksamhet. Är inte det lite coolt? Jag tänker direkt Yoga Girl när jag tänker perfekt liv och Instagram-profiler. Alltså så som det var förut. Men nu när man följer henne och hennes framförallt story så ser man det äkta och det riktiga och småbarnslivet och träsket liksom. Och det är rätt härligt. Träsket. Ja, och jag tänker att mycket av det är väl drivet också hur man har blivit ett med sin board, till exempel på Instagram. Man tittar ju ofta på boarden innan man bestämmer sig att man ska följa någon. Och tycker man om att ta fina bilder, då vill man inte förstöra den boarden. Så jag tror att det här säger en hel del också om varför då sån aktör som Snapchat kan trycka sig in. Där man inte bygger upp en board och på det sättet inte behöver förknippas med det och ha det som ett... Det kan jag själv känna ibland att den här bilden passar inte in på min board eller min tonalitet på det här nätverket. Så här tror jag att det finns fortfarande plats för massa innovation. Men sen också när våra personliga varumärken blir så viktiga. Frilanslivet blir vanligare, den trygga traditionella anställningen är inte densamma. Unga människor känner idag att de måste sälja sig själva egentligen från dag ett. Och det gör man genom att visa upp hur sjukt bra man är. Så att jag menar, det är också en form av liksom förutsättning som kanske inte... Jag är inte skitgammal, jag är ingen dinosaurie, jag är 36. Men ändå, det var ju... När jag gick ut så fanns de här trygga anställningarna på ett helt annat sätt. Så att det är också någon form av liksom återspegling av den värld vi lever i. Jag tror också att det är ju transparensen är ju här för att stanna och vi tror att den är bra och vi gillar ju den. Men det är en ganska stor förändring för samhället i stort att både som individ men inte minst som företag att vara transparent med allt som går fel och utmaningarna som man ställs inför då. Det är, jag tror att i början var det ganska lätt för det var en liten krets och vi pratade bland vänner och sådär. Nu när alla är med så får det större konsekvenser och det gör det svårare så att det är... Det är nog en resa som är tuff nu framöver eller som jag tror vi måste jobba med gemensamt för att fortsätta hålla i liksom den känslan som Jocke sa också. Men att resan mot en ökad, mer transparent värld, den blir lite jobbigare nu. Och det gör att vi kanske har en liten annan... Jag tror som Karin att vi drömmer oss tillbaks lite, men vi ska veta att det är inte bara att gå tillbaks. Backabandet går inte, utan nu är det en mycket större maskin som drivs runt och där vi måste jobba hårdare för att hålla i de här värdena vi tycker är viktiga. Om vi tittar framåt, var är vi på väg när det gäller sociala medier? Jag menar, alla vi har hållit på med det i 10 år och lite till, en del av oss. Var är vi på väg? Var kommer sociala medier ta vägen de närmaste åren? Ja, men det som jag tycker är intressant, man ser ju att den här Moores lag även gäller för annan teknikutveckling, att utvecklingen sker liksom i exponentiell takt och den är också kombinatorisk, eller vad heter det? Strunt samma. Man kan kombinera olika liksom tekniker. Så det vi ser nu är att sociala medier korsas med VR, korsas med AR, korsas med Internet of Things. Så det kommer ju bli liksom någon mishmash av allt det här som bara tar fart någonstans. Så vi kan ju se ungefär i vilken riktning. Men det är helt omöjligt att säga exakt vilka delar som kommer göra att vi hamnar just här. Men någonstans där olika tekniker börjar korsas med varandra och då vi får en helt annan typ av upplevelse än jag och min telefon. Ja, men exakt. Om man tänker utvecklingen som vi är på väg in i där teknik byggs in i vårt samhälle och vi inte kommer interagera på samma sätt med våra prylar så medvetet som vi gör nu, så skulle jag gissa att detsamma gäller för sociala medier. Att det kommer integreras i sättet vi kommunicerar och interagerar på ett mer sömlöst sätt. Vilket är både spännande och rätt så läskigt när man tänker på det faktiskt. Tanken om att sociala medier skulle följa Moores lag är ju en spännande spaning. Jag har inte tänkt på det, men det är klart det är ju en teknisk liksom, diskussion om hur processorer utvecklas och kapaciteten på datorerna. Men om kulturer skulle förändras i samma takt, då står vi ju inför enorma förändringar. Det kan vara så. Jag tror att vi kanske kommer att... Du är elektrisk. Men det är inte jag. Är det jag nu? Hörs det? Jo. Ta min istället. Vi byter. Ja. Nej, jag tror att vi kommer att få se en... Jag tror att det här, vi är på väg in i en ny fas nu där vi inte... Det är otroligt svårt att veta vägen, var det kommer att landa. Men jag tror att resan framåt kommer att kanske gå jättefort. Det ser vi ju med diskussioner om jämställdhet och den typen av frågor. Men hur globaliseringen kommer att fortsätta och transparensen, det är starka motkrafter och vi måste jobba ganska hårt. Jag är inte alls övertygad om att det kommer att bli så lätt att gå så fort framåt, utan vi kommer att
det kommer att vara en stor kamp framåt. Jag kan känna att jag kommer hit idag och är lite dyster över framtiden för att vi står inför stora utmaningar. Men jag tror som sagt att det kommer att försätta berg såklart. Och jag tänker att vi hade en utveckling där med mycket liksom kumbaya och det var länkkäll. Man det lönade sig att länka ut på ett annat sätt än det gör idag. Idag känns det som de stora företagen har svängt tillbaka och det är de som äger vår personliga data. Men här tänker jag mig att jag tror nog att det kommer en svängning tillbaka åt det andra hållet. Det vill säga med blockkedjor och liknande så kommer vi användare att försöka ta tillbaka den här värdefulla personliga datan. Så jag tror att mycket av de sociala nätverken kommer att röra sig mellan de här två ytterligheterna. Och sen så får man betta på vem som vinner i slutändan. Men den stora, för när vi började så var det ju verkligen, det här är en revolution. Jag menar, vi har föreläst alla och en hel del av oss kanske ibland tänker tillbaka och inser att vi kanske var något naiva. Något sådär, tänkte att det här kommer lösa sig lite av sig själv och bara alla börjar prata med varandra så blir det kumbaya. Men den stora revolutionen, har den varit eller blev den aldrig? Om jag får hugga tag direkt där. Jag tycker verkligen att det blev en revolution och vi är mitt inne i revolutionen. Jag tycker att revolutionen som sådan, det är det faktum att aldrig någonsin tidigare i mänsklighetens hela historia har grupper kunnat bildas med sån hastighet. Och opinioner kunnat spridas med sån hastighet. Det är liksom själva grundgrejen och det förändrar oss, hela vårt tänkande tror jag, i grunden. Sen så dock, där jag var naiv och pratade på ett naivt sätt, det var att jag trodde inte att det skulle bli så här fokuserat på Facebook, Twitter, Instagram och några få aktörer. Men de har ju nästan blivit synonyma med sociala medier. Och här hade jag personligen en allt för hippie-webs liknande inställning i början. Naiv. Men är det inte samtidigt en bra sak att man ändå försöker samla så att alla möts på samma plats? Jag menar, annars så blir det ju lätt små grupper igen. Ja, jag gillar ju mer den här, var inne på lite grann, den här nördaspekten. Att nördar kan träffas på ett ställe där ingen annan har talas om. Och på det sättet kan något fantastiskt växa utifrån Mastodon. Det. Ja, eller hur? Och så sen så på något sätt så dör det och någonting föds ur det och så vidare. Men jag är ju idealist i det perspektivet. Samtidigt är det ju så här, allting går i cykler. Just nu befinner vi oss i en cykel med några stycken väldigt stora aktörer. Och så snart de beter sig på ett sätt som inte vi accepterar så kommer vi kunna omformera oss och omgruppera oss till någonting som passar bättre. Så att jag är rätt optimistisk vad gäller människans möjlighet att hitta lösningar. Sen tycker jag, alltså MeToo just nu sätter väl fingret på att revolutionen är här. Så den går väl kommer lite grann. Men det jag tror vi framförallt inte tänkte på, det är oss själva och våra hjärnor. Att helt plötsligt så tänker vi, alla får en röst. Men våra hjärnor är ju inte kapabla att ta in all den här informationen. Så därför blev vi ju lättade när algoritmerna kom och faktiskt filtrerade åt oss. Där vi kände, men det här är faktiskt relevant för mig. Så att i teorin, fantastiskt. Men vi tenderar ju faktiskt att söka oss till information som bekräftar det vi redan tycker. Vi orkar inte ta in hur många liksom, perspektiv som helst. Så väldigt mycket av det sitter ju liksom i oss själva. Så vi måste hela tiden jobba med vår egen nyfikenhet och på tekniken. Får jag fylla i med en liten berättelse om när vi var på Computer Sweden för länge sedan, också verkligen länge sedan, så träffade vi Microsofts Sverigeledning och då var Simon Brown, tror jag hette, som var chef då. Det var så länge sedan så att Microsoft var, de hade länge tänkt att de var liksom den här coola uppstickaren som skulle utmana etablissemanget, men de hade då insett, och det här var en tidpunkt då när Microsoft var liksom på väg att bli riktigt stora, insett att det är ju vi som är utgångspunkten, det är inte vi som är den här från sidan som försöker peta på de stora aktörerna. Och så är det ju lite grann med sociala medier också, tänker jag, och hela den här diskussionen, att ganska länge har vi ju levt i en värld där vi har varit, ja, vi har liksom kunnat ta utgångspunkt i tidningar och journalistiken som utgångspunkt. Eller den stora retail, alltså varumärkena, eller i demokratin. Och så är vi lite grann på sidan och peta på sidan av de här stora strukturerna. Nu håller ju det här på att bli utgångspunkten. Och det är en väldig skillnad, va? Jag tror att vi måste nog också inse att vi inte bara kan vara den här uppstickaren utan axla ett ansvar. Och den resan av att vara liksom utgångspunkten snarare än alternativet, det tror jag är en stor förändring som vi står inför framåt. Och den gör att resan också framåt kommer att se annorlunda ut.
tror jag. Spännande. Hörs jag? Du är den enda som hörs. Ja, jag börjar oroa mig för att det är någonting som händer. Du var inne på just media och liksom den här switchen från liksom traditionella medier som är de som styr en världsbild till egentligen där kanske sociala medier mer och mer styr världsbild. Imorgon kommer vi prata extremt mycket om fake news och filterbubblor och allt det som vi har diskuterat. Men media då, som många av oss har jobbat med, som många av oss är beroende fortfarande lite av för PR och liknande saker. Vad liksom, vad kommer det ta vägen? Men alltså, utvecklingen där är ju inte så konstig egentligen. För förr hade media en roll att kuratera omvärlden för oss och samla ihop och summera vad som sker och förmedla det paketerat och snyggt. Och nu med utvecklingen som skett så kan vi själva göra det eller framförallt hitta andra som är duktiga på att göra det. Så vi själva kan nörda ner oss och så hittar vi andra som är nördiga inom det vi är intresserade av och så följer vi dem istället. Så den utvecklingen är ju inte så märklig. Det är egentligen faktiskt lite förvånande att det inte går fortare. Alltså den här förändringen, att den inte går snabbare än den gör. Magnus? Nej, men det är klart att medieutvecklingen är ju, jag har ju verkligen varit en del av det där systemet. Och vi la ju ner papperstidningen delvis för att vi tänkte att den här typen av fysiska konferenser, i vårt fall var det ju webbdagarna då, var väl så god utgångspunkt för det goda samtalet och dialogen som papperstidningen var. Ja, till och med bättre va. Men det hindrar ju inte att jag ändå kan känna att det finns en del viktiga värden på spel såklart. Och där jag kan känna att debatten ibland blir lite väl raljant över den typen av institutioner eller liksom uppgift som en god journalistik kan ha i ett demokratiskt samtal. Det kan jag känna är viktigt fortsatt och att vi slår vakt om det. Jag prenumererar gladeligen på både DN och New York Times och flera bara för att liksom, jag tycker att det är viktigt att vi har den rollen. Det gamla problemet för medierna, eller de gamla medierna, har ju varit att man har kombinerat en distributionsmodell med en berättarmodell som ju har spruckit. Va? Och det är klart att där har ju... Är det jag som är problemet? Nej, men att vi har... Nej, den spricker när jag håller i. Här finns det ju en stor utmaning för, jag ska hålla försiktigt, för journalistiken framåt. Men där också tror jag vi som lever i sociala medievärlden måste kanske bidra till att hitta nya vägar framåt. För jag tror att det goda berättandet, den oberoende journalistiken och mycket annat som de gamla medierna tidigare förvaltade på sitt speciella sätt kanske behöver hitta nya former framåt. Avslutningsvis då, om ni fick... Det här har jag inte ens berättat för er att ni liksom i förberedelserna. Om ni fick skapa det perfekta sociala mediet, hur skulle det se ut? Jag tror i så fall att jag skulle vilja skapa något sorts Lego-sociala medium. Och bear with me här. Men där man kan helt enkelt få full kontroll själv. Vill jag se en nyhetsfeed? Ja, men då kan jag sätta upp så jag ser den nyhetsfeeden. Vill jag att den ska vara kronologisk så kan jag välja det. Vill jag att det ska vara algoritmen så jag har full kontroll över algoritmen. Så att någon som bara vill logga in och inte vill engagera sig så kan de göra det. Någon som vill vara riktigt geeky, skapa sina egna nätverk och forma det här. För tekniken för det här borde rimligtvis finnas. Så att man kan låta användaren helt personalifiera sin upplevelse. Så det går jag och längtar efter och hoppas att kommer snart. Det var en... Oj. Vilka som fungerar? De här trasiga också, tror jag. Det var ju en alldeles underbar idé. Jag hänger på den. Om du skapar så hänger jag på, så kör vi. Men det jag tänkte säga var att om man kunde till den idén addera på en möjlighet att jobba med källkritik på ett eller annat vis, uppmärksamma människor och ifrågasätta på något sätt, samt på något vis förenkla för människor att komma ur väldigt djupa filterbubblor, så tror jag att det skulle vara magiskt. Ja, jag är helt enig. Betydligt mer kontroll till användaren. Video är det som totalt dominerar. Det kommer snart 80% av allt innehåll kommer vara videobaserat. Så att fokus på video, göra det lätt. Sen ser jag att unga har ju koll på det här med källkritik betydligt bättre än äldre. Så någon form av inbakad liksom, utbildning för ja, men, äldre? Alltså, man pratar vi inte i supergamla, men alltså, vi som är liksom utbildade i ett äldre skolsystem där internet inte fanns. Vi har inte de här glasögonen liksom, på oss. Så att någon form av reflektion och inbyggd utbildning kanske kan behövas.
Jag gillar ju datorer och teknik för att det gör mig till en bättre människa på många sätt. Och inte minst sociala medier. Så varje medium som gör mig snyggare, smartare och vackrare, det skulle jag vilja ha. Tack så mycket för att ni kom. Vi har en fråga från publiken. Är det någon som har en fråga till någon till panelen? Medan vi sätter upp nästa. Nej, vi har inga som håller ändå. Ja, skrik. Min tanke är ju att om så mycket av diskussionen handlar om kritik mot sociala medier så är det ju för att alla inser att de är här för att stanna. Vi kan inte bara blunda för dem, vi måste ta itu med dem. I grunden känner jag att det är någonting positivt. Vad Jocke än sa på morgonen här. Till den som känner sig kallad att svara. Herregud, ja. Det är klart som 17, det är positivt. Jag hoppas inte att jag har förmedlat något annat. Nej, men jag menar också att vi ska ta det på allvar. Det här är en enorm kraft som vi kan förvalta och som vi måste ta ansvar för. Vi kan inte tro att det här sköter sig självt. Det är vår input och vårt bidrag till utvecklingen är avgörande. Och det ska vi ta på stort allvar. Ja, och mina 2 cent där på något sätt. Om jag får vara lite kritisk mot många av de debatterna som pågår. Om människor beter sig illa så blir det plötsligt sociala mediers fel. Alltså jag är inte riktigt med på den grejen. Om människor beter sig illa så möjligtvis gör sociala medier det här synligt. Jag tror inte att människor plötsligt har blivit sämre för att vi nu blir allt mer transparenta. Så där är jag verkligen en social mediekramare i det avseendet. Att om människor beter sig illa så är det människorna det är fel på. Och det kan vi hantera. Jag tycker att det är fantastiskt att Jocke orkar liksom bära den här superpositiva flaggen. Och det behövs fler stycken som gör det. Själv är jag inte längre det. Jag var det innan. Jag är mycket mer sådär, ena dagen är jag åt det hållet och andra dagen åt det här hållet. Men det som jag tycker är oroande, det är just de här djupt mänskliga sakerna. Ilska flyger mycket bättre på sociala medier än vad kärlek gör. Så. Det är någonting i våran, liksom, det djupt mänskliga som gör att... liksom, det får snurr. Så att vi får bara gå tillbaka till oss själva. Och där, så som Jerry säger, liksom plattformarna förstärker ju det som är mänskligt. Och då visar det sig att det blir problematiskt. På några sätt. Tack så hemskt mycket. En applåd till våra dinosaurier. It's den enda som överlevde.